Hej, Magnus, Mid Sweden Bigfoot. Den 27 december idag, så jag har äntligen efter ganska mycket som har hänt det senaste, kan man säga 6, 7, 8 månaderna, som gjort att jag inte varit ute någonting överhuvudtaget att filma. Så att så är det. Idag tänkte jag faktiskt, efter jag har fått en förfrågan några gånger om en konstruktion som ligger här inne i skogen, och så ska jag faktiskt ta och gå in hit och ta med en titt på den, och förhoppningsvis så finns det kvar. Det är inte det lättaste, inte på sommaren i alla fall, det är lättare nu på vintern att ta sig in hit. Och så att vi ska se, som ni ser hur det ser ut här på vintern, och det är fullt med ris och så att en del träd som ligger ner här inne, och det är ju inte lätt att ta sig in hit, ska jag säga. Framförallt inte på sommaren då det är grönt här också, för då ser man ju inte in hit överhuvudtaget. Och då är marken som är, det är alltså sumpigt här, så att det går nästan inte att gå här. Och så där. Så att ja, det är inte gjort för att jag eller någon annan ska gå här. I alla fall lite sommaren, därför passar jag på att göra det här. Nu när det inte är något mycket snö. Jag hade bara några centimeter snö på backen. Och så att nu vi se. Ja. Vi ser här om man tar sig fram här. Så. Hör du jädrans vad det ser ut och vad det har blivit förändrat där. Det är precis som att de har, jag vet inte vad de har gjort där. Ligger träd ner här överallt. Man får lätt en känsla av att de har revit hela skiten här. Hela konstruktionen verkar vara. Ja då. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det jag vet inte hur jag ska ta mig in här, för de verkar ha, någon eller de har ju verkar revit hela skiten här, så att ja. Ja, jag blir liksom brydd.
För det som var delar av konstruktionen, det är ju det trädet där som är rejält stort, och det är väl 4 meter upp, ungefär 4,5. Det där trädet där, nu är hela toppdelen borta och ligger en bit ner här, ser jag. Och så är det trädet, det där. Så att jag kan inte se. Ja. Ja, det var de märkliga ljud som kom där uppifrån. Ja, så kan det vara. Men som ni ser så ser det ut för att jag vet inte hur jag måste nästan ta mig runt här. Det verkar tyvärr som att allt det där som har varit är förstört. Det ser så ut, hela konstruktionen. Det var ju en del av det hela, va. Det som lutar snett neråt där, det satt ju där uppe förut. Och så. Så att jag kan säga att det ser ut som att allting är förstört, borttaget. Det enda man kan se det är spåren efter att det var ganska kliniskt där inne. Ja, det är högst märkligt. Ja, det blir brydd, minst sagt. Det är bara skrot av allting. Och i så fall, vad betyder det? Har de tagit sitt pick och pack och flyttat härifrån? Eller kan det ha varit för att jag har varit här förut och tittat på henne? Och så suttit där uppe på höjden där uppe och tittat ut på dem. Ja. Svårt att veta. Men som sagt, så här som det ser ut just nu så har det aldrig sett ut förut. Så att Så de väggar som var här inne förut, som gick runt på insidan här, de är helt borta. Det som var som vävda tallgrenar som gick runt i en stor cirkel innanför de här träden. Men som sagt, allting är borta. Det får man ju undra lite grann vad som har hänt. Och den där hade ju funnits där i flera år. Den fanns där när vi flyttade hit. Köpte den här gården en gång i tiden. Och den fanns där i somras som var och i höstas. Så ja.
sagt. Så här har det inte sett ut förut här. Så vad allt det här beror på, det har jag faktiskt inget svar på. Det är uppe, en bit upp på den här höjden där jag brukar ha suttit och tittat ner här. Man kan säga att där är ju ena trädet. Här är det andra som var nere. Och så träden på baksidan där som jag filmade förut. Och här var ju ingången. Eller rättare sagt ingången var mellan träden där. Man kan se på en gång att all tall som var här är helt borta. Då gör det väl knappast något att jag går in här. Ja. Här inne finns det ju ingenting. Så var det ju då också, helt kliniskt. Men ja. Där. Det är ungefär 4 meter upp. Samma med det 4-5 meter upp. Ja. Det där naturligtvis. Ja du. Var inte alls vad jag förväntade mig. Det där stämmer ju inte överhuvudtaget, utan det måste ju vara delar av det här trädet som är av här inne. Där går ner. Att det är det som var det andra trädet som stack åt alla håll. För det ska vara 4 stycken. 1, 2, 3. Ja. Ja, det var 4 stycken så att helst. Ja. Helst är det av det här trädet som ligger här, för det har inte varit där förut. Det är en av de träden som har rasat. Som sagt, delar av det som var muren ska ju i sig eventuellt vara av de här som du ser här. För det ser man ju är de här tall och så grenarna så att ja, det var väldigt tråkigt. Det var inte alls vad jag hade förväntat mig. Så,
Ja. Helt lös, hänger bara här. Ja, jag kan lugnt säga att det var en, om inte chock så smärre förvåning att hela konstruktionen är borta. Det är bara träden kvar. Ja, så kan det vara. Ingenting varar för evigt. Nej, det är väl bättre att man tar sig ur det här. Ruskigt besviken. Nej. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag blir fruktansvärt förvånad. Verkligen oväntat. Ja. Så är det. Jag hoppas inte det betyder någonting att de skulle ha flyttat härifrån eller så. Det enda man kan konstatera det är att under sommaren här som har varit, inte bara det jag filmade när jag hörde pratet eller vad det nu var för något, och så det som jag filmar, utan även det mamma min och hennes gubbe har hört här, att det har varit vilda diskussioner här nere från och över ängsområden neråt älven. Vid flertalet gånger under sommaren. Och så fall det har haft någon betydelse att de har flyttat helt enkelt bredvid, ja, konkurrens eller något annat som har hänt. Och då att av den anledningen så är konstruktionen riven. Ja. Ja, så är det. Ja. Någonting tycks ha hänt. Nej. Det var väl det här jag hade tänkt att filma idag. Ja.
En otrolig besvikelse, men jag hoppas det inte betyder att de har flyttat ifrån. Det lär väl märkas med tiden. Ja. Ha det gott, trevlig fortsättning.